Gösta Brodin, Åstorps stridbar och omstridde skolpolitiker. I våras skulle han lämna politiken, men nu har han ångrat sig och i Åstorp bävar lärarna. Sätt i Genarp. Är Genarpsborna rasister och främlingshatare som det antyds i massmedia? Eller är de vanliga, hyggliga människor med konflikter som alla andra? Diskussion om det i Sydnytt om några minuter. Ja, god kväll. Gösta Brodin, kontroversiell socialdemokrat i Åstorp, blir sannolikt omvald som ordförande för skolstyrelsen för ytterligare en mandatperiod. Brodin blev rikskändis för ett par år sedan när han hävdade att lärarna arbetar för lite och borde tillbringa mer tid i skolan. Han fick utstå mycket kritik och i våras beslöt han sig för att inte ställa upp till omval. Men trots det har valberedningen i Åstorps arbetare kommun enhälligt nominerat Brodin till just posten som skolstyrelsens ordförande för ytterligare en period. Och det har fått honom att ompröva sitt tidigare beslut. I våras sa Gösta Brodin ifrån. Ordförandeskapet i skolstyrelsen var för tidskrävande och något omval tänkte han inte ställa upp på. Men nu är det annat ljud i skällan. En enig valberedning inom arbetarkommunen stöder Brodin. Och blir han vald ställer han upp 3 år till. Jag kommer att ställa upp. Varför det? Jo, därför att den nya skolstyrelsen kommer att möjliggöra en helt annan arbetsfördelning. Och det betyder alltså att mitt uppdrag som ordförande kan renodlas. Och av den anledningen så får jag bättre tid att sköta uppdraget. Och därför så har jag valt att ompröva mitt beslut. Du kommer alltså få mer tid för skolfrågor? Precis. Men Gösta Brodins planer på att satsa mer på skolfrågor mottas med blandade känslor av lärarna. Det har varit lugnt det senaste året när Gösta Brodin inte haft så mycket tid för skolfrågorna. Men det är bara ett par år sedan lärarna massjukskrev sig sen Brodin sagt att de jobbade för lite. Då krävde de Brodins avgång. Nu är de oroade över att han fått fortsatt förtroende. De är mycket bestörta. De hade trott att man kunde ta en skolstyrelseordförande på orden, nämligen att han inte skulle ställa upp igen. Vad tror du att det får för följder nu då? Att en viss oro kommer att märkas av bland mina kollegor. Men vi är ju vana vid att tampas med oro. Hela skolan är ju orolig ibland och vi lyckas med vår yrkesskicklighet klara av det mesta. Nu kan det bli fortsatta stridigheter. För Gösta Brodin står vid sitt ord. Lärarna jobbar för lite. Men för den skull lär det inte bli kortare lov för lärarna i Åstorp på ett tag i alla fall. Inte enbart i Åstorps kommun. Men jag har fortfarande den uppfattningen att lov och ferier ska kortas ner något till förmån för skolverksamheten, till förmån för eleverna. Men det ska inte bara gälla i Åstorps kommun, utan det ska gälla över hela Skolsverige. Ja, så ska vi då bege oss till Genarp, ett litet samhälle några mil öster om Lund som på senare tid hamnat i rampljuset i ett mindre smickrande samhälle. Utpekad som en ort där invandrarhatet frodas. Det var från Genarp en grekisk familj tvingades flytta sedan deras korvkiosk vandaliserats flera gånger. Men är det då sämre eller värre i Genarp än på andra håll? För några minuter sedan startade en debatt i den här frågan i Medborgarhuset och vi ska strax bege oss dit. Men vi har också tidigare idag varit på besök i Genarp, en alldeles vanlig skånsk by med vanliga människor, en helt vanlig oktoberdag. Genarp, en by på den skånska slätten. Det kunde vara vilken annan by som helst i Sverige, i Grekland, i Asien eller Afrika. Alla känner varandra, lugnt och tryggt i en invand miljö. Men så kommer fläktarna från den stora världen i form av människor från andra länder och kulturer. 1967 kom en svensk kvinna med sin afrikanske man och deras son till Genarp. Ja, det var en välvillig nyfikenhet. Människor var inte vana vid invandrare. Vi var de första som kom hit och människor kom fram och kände på Mikael och undrade om färgen skulle kläta av sig och om håret växte. Det var ändå en välvillig nyfikenhet, det var inte ondska. Har det blivit förändrat sen? Det var rätt så oskyldigt tycker jag. Ja, idag ser vi att det finns en aggressivitet.
Och jag ser också genom mitt jobb att det här finns hos små barn, 5-6 års åldern. Då blir man ju lite skrämd. Jävla utlänning som går hem och... En grekisk född familj känner sig förföljd och lämnar byn. Det har också hänt andra invandrare, till och med från det föga exotiska Danmark. Är det så som du känner till att det finns någon slags främlingshat i Genarv? Jag vet inte, så jag har bara bott här i så har jag bott här rätt länge, men jag känner inte så mycket folk här. Så jag tror väl inte att det är annorlunda på andra ställen, det tror jag inte. Jag har fått uppfattning att det är några stycken ungdomar och det må ju vara likadant i Malmö överallt, tror jag. Nej, inte mig veterligen till det finns några. Men du vet, ställer de tillbaka huvudpersonerna så, ja, det kan ju lätt bli. Och så är det så nu om stunden, så folk, så fort de kommer till och stöter som en utlänning, så går det som de är rasister. Men stöter vi oss med en svensk, så är vi inte rasister. Var kommer du själv ifrån? Jo, ja. Jag har varit svensk flera år än som jag har varit dansk. Jag kommer ifrån Danmark. Du har inte utsatts för någonting? Jag kom hit i 46 den 20 april. Alla var utsatt för något. Den som startade hela, den får ju ta ut sig äran av överdimensionen. Det var faktiskt Sydnytt för cirka 14 dagar sedan. Sen har andra hjälpt till vad det beträffar också. Men det är ju ett faktum ändå att flera familjer av utländsk härkomst har känt sig mer eller mindre tvingade att flytta härifrån. Ja, det är väl en nyhet för genarvsborna också, och om det rör sig om flera familjer, om det är flera familjer som har fått olika sorters attacker i form av brev i brevlådan eller papper i brevlådan. Det är ju inte bevisat i alla fall. Jag tror inte att det är så, i så stor utsträckning som man liksom kan göra en historia av det. Du går omkring i den här byn som lite av bygdeoriginal eller aspirerar på att det blir det. Är du satt för att de ser över axeln på det eller tycker du är konstigt? Du, det händer rätt mycket, men det beror på att jag lägger mig mycket som jag inte har med att göra. Och det gör jag med det största glädje dessutom. Och i och med det så kommer man ju att bli observerad och kanske omnämnd med precis samma vokabulär som den här aktuella greken i vår historia här. Några röster från Genarp idag. Nu är det kväll och debatt om saken här i Medborgarhuset. Det är de politiska partierna som har bjudit in till debatten. Här har vi Roland Bengtsson, centerpartist, och Kai Petersen, moderat, gräsrotspolitiker. Vad kan politiker göra åt såna här saker, rasism och främlingshat? Ja, den här frågan kom ju överraskande för oss. Vi tog omedelbart itu med frågan här. Du syftar då vad som har hänt i den grekiska familjen? Ja, precis. Ja. Och vi har ju ställt till med det här inbjudan här ikväll. Det är ett resultat av det hela. Men är inte såna här attityder bland folken som undervegetation, som man kan inte göra någonting åt den med hjälp av politiska debatter? Det är ju viktigt för oss politiker att verkligen nå fram och få tag på fakta i det här. Det är viktigt för byn att riktigt ventilera det. Och vi kommer givetvis att göra allt för att få fram fakta. Vi kommer att avvakta den pågående polisutredningen för att där agera och vidta åtgärder. Men om ni predikar humanism och tolerans, tror du att folket lyssnar då? Även de som inte omfattar såna idéer? Ja, det är viktigt för Genarp att återställa den gemenskap och den goda miljö som råder här ute i Genarp. Kai Petersen, du har själv råkat ut för invandrarfientliga saker. Vad har hänt dig? Ja, det var för 10 år sedan. Där flyttade vi här ned från Genarp och från Ulricehamn till Genarp. Och för att dra det mycket kort, är det vores barn blev mobbet, fordi vi var danske. Och bland annat, da min søn blev nedsøgt på lasarettet, så blev han under den tid beskyldt for at have stulet grejer her i Genarp. Jeg fik stoppet med en polisanmeldelse. Det resulterede senere i Rytti 4 på vårvinteren, at nogen forsøgte at brænde huset ned. Du har ändå, trots allt det som har hänt, försökt att hålla humöret uppe, och du har några förslag till något som kan göras för att förhindra sånt här. Vilka är de? Jo då, först måste jag säga att vi har en särskilt glimrande bymiljö här ute, och jag håller helt med Centerpartiet där. Men jag hade talar om en kontaktkommitté för så kallad utstötta. Det kan man kanske kalla det.
Men jeg har et konkret forslag, at jeg vil gå ind just som du siger i kontaktkomité og forsøge at få partierne her alle til at nominere mig, og så vi siger som kontaktmand. Så dem, som tjener sig mobbede og indvandrere, kan ringe mig helt anonymt, om dem vil. Tak så mycket. Tack så mycket för det. Nu är vår tid ute. Vi måste lämna tillbaka till Mats Weiland i vår studio i Malmö. Ja, tack så mycket för det, Gregor Morin, utsänd i Genap, som vi lämnar med det här. Passpolisen i Trelleborg använder sig av svenska tågresenärer i jakten på illegala invandrare. När tågen från kontinenten kommer till Trelleborg förhör passpolisen svenska passagerare om när och var eventuella asylsökande stigit på tåget. Blir svaret Västtyskland kan flyktingen formellt direkt avvisas vid den svenska gränsen eftersom Västtyskland i så fall räknas som första asylland. Och till Radio Malmöhus säger Invandrarverket att metoden är acceptabel och inte att betrakta som angiveri. Polisledningen i Trelleborg är däremot kritisk och tror att utfrågningen av svenska tågpassagerare skett på enskilda passpolisers eget initiativ och har för avsikt att stoppa utfrågningarna. Idag finns det säkert knappast något barn som inte vet vad ett dataspel är för någonting. Förmodligen är det betydligt fler som inte vet vad ett konstverk är. Det tror i alla fall två Blekinge konstnärer som nu ska dra länet runt med en konstutställning riktad till barn. Just för att bekanta dem med konstverk i olika skepnader. Från keramik till oljemålningar. En lite ovanligare konstutställning pågår just nu på stadsbiblioteket i Ronneby. För det här med modern konst, det kan verka svårt. Särskilt om man inte är mer än 5-6 år gammal. De här två konstnärerna, Mats och Eta Hansén från Blekinge, har tagit fasta på att få barn i så tidig ålder som möjligt att förstå bilder. De tycker den konstnärliga bilden i en tid av dataspel och video har kommit i skymundan. Varenda femåring vet att det finns dataspel och videospel och allt vad det heter. Men då måste man alltså påvisa sånt här också. Och att vi har valt att visa barnen i första hand, det är att det för en gångs skull görs på detta sätt. Det brukar snackas över huvudet på barn om bilder. Och det är något väldigt högtidigt med bilder. Det tror jag är vad de flesta barn tycker. Och att det är svårt, att det är tråkigt. Men att försöka locka barnen till det här, det är, tror jag, en bra väg. Konstnärerna diskuterar med barnen om de olika bilderna, vad de föreställer eller vad konstnären vill visa för något. Det kan vara bilder på vackra landskap eller ägg med människohuvud. Titta på konst, det kan väl vara roligt och intressant, men kanske ännu roligare att själv vara konstnär med eget staffli och måla egna bilder. Direkt i anslutning till utställningen får barnen själv göra sina tavlor och intresset, det är inget fel på. Nu kan du göra egna tavlor och hänga där hemma ju. Gör jag med allt hemma med vattenfärg. Jag älskar att måla. Vi har kommit fram till väderprognosen. Imorgon passerar en kall front och det blir kyligare i hela landet. Först blir det mulet med frisk västlig vind, men fram på dagen spricker molntäcket upp. Vinden vrider mot nord och temperaturen sjunker efterhand. Eftermiddagstemperatur mellan 5 och 7 grader och vi kan väl redan nu varna för lokal frost imorgon natt. Närmare besked om det och mycket annat får ni i Sydnytt imorgon. Tack för idag. Ha det så bra.